Har du en mässare? Felix. Du kommer över och kollar på film. Ja, men jag kollar också. Alltså så här samtidigt. Ja, men på riktigt är tillbaka. Vad gör du? Nej. Men vi kollar på film. Du kan mässa honom sen. Jaha, okej. Hitta så vad händer? Annars är det säkert Marcus. Jag går ner. Jaha, okej. Jag kommer snart. Ja. Jag går ner på popcorn. Okay. Ska jag pausa eller ska jag låta det vara? Jag låter det vara. Det är säkert inget. Marcus, seriöst, det är inte kul. Marcus! Stefanie, du måste vakna. Stefanie. Åh, vad skulle jag? Sånt. Stanna här när jag köper ner. Håll i vägen. Stefanie, vad händer? Hjälp! Stefanie?